Vilket underbart väder. Äntligen. Det känns som en favoritrepris. Alltså förra året när det var midsommar så blåste det dagen innan, flera dagar innan. Och så har det varit nu också. Så igår och i natt blåste det så himla mycket så jag trodde hela taket skulle fly av. Men nu är det helt vindstilla. Fåglarna sjunger och jag är uppe tidigt och ska fixa. Jag har redan fixat. Jag har dukar, eller jag har lagt på dukar och jag håller på och fixar. Så hoppas att det här ska bli en riktigt härlig midsommarafton. Vi hörs lite senare. Här ska Hugo och Sigrid och Agnes sitta lite senare. De har planerat för de ska ha ett litet drinkbord. Alltså alkoholfri drink. Och de har gjort en drinklista och planerat för det här. Så här ska man få gå. Alla barn får gå och hämta sin dryck. Här har Josef planerat för alltså det är en sån här rök där man kan röka kött och grejer. Så det gjorde vi faktiskt igår kväll och testade och det blev så otroligt gott. Så det kommer man säkert att greja med idag. Här ska det grillas på den här fyren. Nu ska man bada och soppa lite. Sen har vi fått gjort om lite här så att här fick vi ställa den här gruppen. Där brukar jag stå där borta. Det här är faktiskt för i år så har vi inget partytält. Så det hade vi inte förra året heller. Utan när vi har den här altanen här nu så funkar det här väldigt bra. Även om det skulle börja regna. Men nu tror jag inte att det kommer göra det. För det är så här blå himmel. Åh, alltså jag är så tacksam. Jag ska ge mig på björkrisjakt. Alltså allting känns som alltså repris på förra året. Men är det inte så med traditioner att man alltså tjusningen är att man gör samma sak varje år. Det är som gör att det blir en tradition. Så, lite björkris. Ja, som sagt, in bland ormbunkarna. Men är det inte så att där det finns ormbunkar, där finns det inga ormar? Man skulle ju kunna tro att det är tvärtom, men här för mig äter jag. Mamma sa alltid så när vi var små i alla fall. Det kanske var för att vi inte skulle vara så rädda när vi gick in i sånt här snår. Sen, om oss liksom som är kommer och så ska vi liksom göra utmaningar liksom ja, då ska vi göra utmaningar så ni får se sen vad vi ska göra så kommer vi liksom göra utmaningar så får man ta den man tror kommer vinna på den utmaningen men de vet inte vad det är så att de får liksom bara ja. Och jag har inte
så? Jag har hittat på en. Har du gjort en? Vill du se hur det ser ut? Ja. Hej Mia! Vem hoppar bäst? Vi ser vem som hoppar bäst då. Vi tar bara så går vi liksom neråt. Vi kan ju ta på den här sidan några. Fyran, ni tappade den där. Jag går och kollar efter smultron. Ja, vad gott. Här kanske vi kan hänga den. Hittar du några? Alla var sura. Sura smultron. Vi kanske plockade alla goda en annan dag här. En dag när det gick, du och jag. Mm. Här. Mamma? Det är fixat. Då är det fixat. Då är det din bar. Ja. Det ska fixas. Då är det jag, Stiger, min kompis som ska. Alltså, jag har ett recept på en grillsås som är så himla god. Och alltså jag har alla som jag har bjudit på den här såsen. Alltså jag tror det finns inte någon som inte har frågat efter receptet. Så därför tänkte jag göra den här såsen nu och så ska ni få det här receptet. Och jag lovar att den här grillsåsen, det är den godaste grillsåsen. Så först är det två matskedar sira, så är det två matskedar balsamvinäger, det är en halv matsked tomatpuré, cirka en tesked soja, och så är det några vitlöksklyftor pressade. Två eller tre, det beror på om man har det här. Och sen är det färsk timjan. Hackar upp lite. Lite röd chili. Där. Och så blandar man runt det här. Och sen är det bara tiden man rör så ska man hälla i ungefär en deciliter olja som man alltså rör i den här. Det är viktigt att man rör hela tiden och häller lite långsamt, annars är det lite skär sig. Grillat till allting, till grönsaker, kyckling, fläsk, nöt. Alltså det går att ha till allting. Så god. Så, jag lämnar ett recept i skrivningen. Så prova, får ni se själva. Du har köpt en drink. Oj, vad jättebra kost. Oj.
Vad var det där? Du får grilla korv, Jo. Ja, skitkorv. Ja.